Mycket, mycket välkomna till ännu ett hyperintressant, vågar jag lova, veckomagasin. Jag får då och då frågan, vilka är de tuffaste, intressantaste personerna du har intervjuat? Och då, ja, jag brukar nämna några få stycken, för de är inte så många. Bland annat så brukar jag säga att Gyllenhammar var kul att intervjua. Det var att ge och ta på ett ganska fredigt sätt. Mannen som dominerade, får man väl ändå säga, svensk näringsliv i över två decennier. Och nu är han här, PG eller Per, vilket föredrar du? Vilket som. Ja, men det stämmer väl, Per, att du var den klart lysande stjärnan i svensk näringsliv. Det förstår för dig. Mm, då påstår jag det. Ja. Och sen levererar jag följdfrågan. Ja. Kan du sakna det där? Ja. Strålkastarna, ljuset, positionen. Ja, det är inte så mycket strålkastarna och ljuset, det är mera tempot. Och tempot var ju väldigt högt när man är i chef för ett stort svenskt bolag. Mm. Och tempot nästan hetsigt ibland. Det saknar jag. Det har jag inte längre, men däremot är jag igång väldigt mycket. Du gillade det här, alltså dramatiken, vändningarna, ja, parerandet. Ja, ja. Och ju tuffare, desto bättre. Desto mer gillade jag det. Om du skulle plocka ut ett ögonblick som har etsat sig fast särskilt under de här mest intensiva åren, vad skulle det vara? Det skulle förmodligen vara Volvos Norgeavtal. Och när jag avgick. Som inte blev av. Som inte Norgeavtalet blev av. Blivit av, avgången blev av. Avgången blev av. och vad i Norgeavtalet? Att det var en sån kanonaffär som aldrig blev något? Eller? Ja, precis. Och spänningen, men det var i alla fall... Det var en ganska komplicerad historia. Det var dels förhandlingar med en regering. Två regeringar. En norsk och en svensk. Och det var förhandlingar med aktieägare och aktieägargrupper. Mm. Så att det var en oerhört sammansatt affär. Mm. Jag är inte bitter, har du sagt. Mm. Det vet jag tusan om jag tror på det. Om jag vore du så skulle jag vara bitter. Ja, men det är jag inte. Jag är förbannad. Ibland. Mm. Ibland är jag väldigt förbannad. Jag har mycket temperament. Men bitter, det är sånt där piller. Säger man att någon är bitter så har man förgiftat, så att säga. Inte personen, men bilden av personen. Och jag är aldrig bitter. Jag kan vara som sagt arg. Och jag ångrar mig väldigt sällan. Och saknar väldigt få saker. Mm. Men när du nu säger vad var en av de viktigaste sakerna, så var det avtalet. Mm. Du var ju Sveriges mest beundrade man under fler gånger än någon annan. Och fick senare lämna Sverige med svansen mellan benen. Alltså kontrasten var ju så enorm. Och det här har gjort dig förbannad, men har inte satt några andra spår. Menar du det uppriktigt? Ja, det menar jag uppriktigt. Därför jag har på ena eller andra sättet kunnat komma tillbaka i uppgifter som jag tycker är intressanta, som jag tycker är roliga och som är internationella. Du ångrar ingenting, säger du. Då kan jag ge dig ett par saker som du borde ångra. Ja, tack. Du borde ha sett till att fixa fram en bra ersättare. Håller helt med. Det ena. Det andra är, du borde ha fixat några lojala kompisar på toppen. Mm. Kan du inte ångra att du inte gjorde det? Ja, det första det var inte bara att jag ångrade, men det var slarvigt. Det var obetänksamt. När det gällde kompisar... Var det en självupptagenhet hos dig? Att du var så tronade där högst upp att... Ja, du... Kan ha varit en viss självupptagenhet. Kan också vara så att jag tyckte det var väldigt svårt att hitta någon som var riktigt bra. Mm. Och det gjorde jag en del misstag. Men eller att du själv hade svårt att se dig avgå överhuvudtaget. Men mina misstag är ju ganska berömda. Ja. För det var jag som... använde ordet misstag. Det är därför folk gillar det, har du ju sagt. Men när du frågar om det var något annat så det var dels att jag inte kunde välja efterträdare. Men det andra när det gäller vänner, jag har aldrig sökt vänner i näringslivet. Jag har väldigt få vänner överhuvudtaget. Och jag skulle tro att ett av skälen är att jag är ganska besvärlig. Mm. Och ställer dessutom krav på vilka som är riktiga vänner och inte är det. Mm. Det där är konstigt. Jag är precis tvärtom. Du är precis tvärtom. Jag har många vänner och de är jätteviktiga. Jag skulle aldrig kunna leva utan dem. Nej, jag har några få. De uppskattar enormt. Ja. Men när det gällde arbetet, så tyckte jag alltid att
det var besynnerligt att det fanns företagsledare som sa, vi är alla kompisar, vi är alla vänner om en företagsledning. Mm. Jag tror inte det går att driva ett företag effektivt om man är vänner. Mm. Vilka är dina bästa kompisar idag? Ja, det är några stycken, en eller två faktiskt nästan från skolan. Och de övriga sådana som jag lärt känna senare i livet. Men det är ingen egentligen som är känd eller har näringslivsanknytning på någon högre nivå? Nej. Är inte det rätt konstigt? Du har vistats i näringslivets toppskikt i 30-40 år. Ja. Och har då inte fått en enda polare. Ja, alltså det är inte det att jag inte har fått en enda polare, men... Nej, men att du inte har knutit någon nära dig, alltså, ligger det hos dig själv, tror du? Ja, jag tror det ligger hos mig själv. Men dessutom, rent rationellt, så hur många vänner kan du ha i näringslivet? Om du konkurrerar, och om du har debatter och viktiga diskussioner med dem. Jag menar, om du tar till exempel Svenska Arbetsgivarföreningen, som inte den finns fortfarande, va? Nej, den heter Svenskt Näringsliv, säger jag. Mm. Men där var det ju inte frågan om att ha vänner, utan vi debatterade ju och jag var ganska grisk, skulle jag på att säga. Så att, jag tror att många av dem tyckte att jag var jobbig bara. Det finns ju en fördel, för du kan slippa kicka en kompis eller blåsa en kompis i en affär. Eller ja, dessutom när du diskuterar, du kan inte vara riktigt skarp om det är vänner som sitter runt omkring dig. Ja. Då får du ta en viss hänsyn. Och jag tror inte jag var helt hänsynslös, men jag stod för vissa uppfattningar som nästan alltid var en minoritet. Mm. Mm. Apropå det här med vänner och ersättare som du aldrig riktigt brydde dig om. Alltså du är inte så förtjust i Sören Jul. Nej. Han agerade slukt i halvpanik och han saboterade i stort sett så mycket han kunde. Ja. Har ni någonsin snackat ut om det där? Nej. Är det för att du inte vill eller för att han inte vågar eller för att det inte blir av? Jag kan inte tala för hans del. Jag kan bara tala för egen del. Men han svek och han var jobbig. Det var inte meningen att han skulle efterträda mig. Det var för att jag gick som han kunde efterträda mig. Mm, mm. Och sen var det Leif Johansson som skeppade iväg personbilarna. Ja. Det är du inte heller så förtjust i? Nej, jag känner honom inte, men jag tycker att det är rätt otroligt att när det gäller Sveriges och Nordens största industri så är det 2/3 är sålt. Mm. 2/3 är sålt. Men om de hävdar då att det här var en global företeelse, alla tvingades omstrukturera. Vi vet alla vilken enorm överkapacitet personbilsindustrin har haft i alla år. Hade det inte kunnat vara så, Per, att även du hade i ett visst skede faktiskt tvingats göra om med personbilen? Alltså, jag kan inte ens sätta mig in i den situationen. Därför att Volvo personvagn hade aldrig funnits om det inte hade varit en envetenhet under decennier av förlustår att detta kommer att gå. Och det gjorde det. Och att USA var den största marknaden för Volvo. Idag är USA-marknaden, tror jag, för Volvo en tredjedel av vad den var, i alla fall när jag lämnade. Mm. Och man behöver en obändig tro i industrin för att det ska gå. Det är inte bara det att man ska hitta på något fräckt och trevligt, utan man ska ha en jäkla tro och övertygelse. Mm. Mm. Och det hade man uppenbarligen inte. Mm. Ford tog ju Volvo personvagnar. Ja. Det blev inte alls bra. Nej. GM tog Saab. Ja. Det blev inte alls bra. Nej. Ska vi akta oss för amerikanska uppköpare? Nej, det tror jag inte. Men det är den stora skillnaden mellan Volvo personvagnar och Saab. Att Volvo gick många huvuddelen av sin levnad efter andra världskriget med vinst. Mm. Medan Saab hade egentligen nästan inga vinstår. Mm. Så att Saab gick i konkurs. Det gjorde inte Volvo. Mm. GM-chefen visste inte vad han gjorde när han köpte Saab, tror jag. När Ford köpte Volvo så visste de inte hur svårt det skulle vara att härbärgera en helt annat märke och en helt annan tradition. Och dessutom gick Ford väldigt dåligt. Så de hade inte pengar och sånt. Vilka reflektioner har du gjort när du har suttit vid sidan om och tittat på Saab-cirkusen under en följd av år? För det har ju faktiskt varit en cirkus. Det har varit en cirkus. När Saab klarade sig, det var ju när de tillhörde Scania. Och Scania subsidierade Saab. Och det råkar jag veta inifrån, så att säga, att så gick det till. Mm. Och sen när Scania och Saab skildes åt så gick det inte längre. Mm. Cirkusen, den var ju egentligen den vanliga, att
när ska staten gå in? Ska den gå in och rädda någonting som är folkkärt, vilket Saab var? Mm. Och det gjorde man. Gick man in och stödde någon som var en bra affärsman och hederlig industrialist? Nej, det gjorde man inte. Och jag tycker den här holländaren som spökade här och fick enormt mycket publicitet under kanske ett år. Och sen försvann. Jag undrar var han försvann med egentligen. Mm. Och det har inte utretts. Det är ingen som har utrett det. Mm. En kollega till mig har just skrivit en bok, Saab sista strid. Ja. Ja. Läs den. Ja. Det är en ganska kul läsning om man vill se Möllers framfart. Ska göra. När du lämnade Volvo så blev det väldigt ensamt. Mm. Berätta om det. För mig eller för dem? För dig. Kanske för dem också. Jag vet inte. Nej, men det blev ensamt därför att det märkvärdiga var ju. Jag flyttade ut till ett kontorsrum i det som kallades periskopet. Och så sen döptes till periskopet. Och det var nästan inte en människa som hälsade på mig. Jag satt i det där rummet tillsammans med två tidigare medarbetare som var med mig ett halvår. Som var en övergångsarrangemang. Och sen gick jag ner till den där snabbserveringen där och tog en smörgås eller något sådär. Vid lunch om jag inte var ute och reste. Och det var vissa som sa hej. I övrigt så var det helt tyst. Alltså, det var en fantastisk känsla att det varit så att säga, fokus inom bolaget inte minst. Men också utanför bolaget för så mycket uppmärksamhet. Så sen blev det bara dödstyst. Jag var ju med mig mycket runt dig under en lång följd av år, så som jag berättade inledningsvis. Och det var ju så, Per, att folk var faktiskt rädda för dig. Ja. Jo, jag har hört och då är det ju någonting i ditt ledarskap som inte är bra. Mm. Och har du grävt lite i det där? Jag grävt. Det var ju en amerikansk författare som dessutom var psykolog som hade till ett kapitel i en bok om mig. Och han hade ju olika föreställningar om mina brister som jag tyckte var intressant att läsa. Sedan är det ju rädslan, jag kan förstå den, samtidigt som när det gällde arbetarna i Volvo. Det var ingen rädsla. Mm. Det var ingen rädsla. Det var en väldigt fin relation. De är så naturliga så de kan ha en sån relation och de kan säga vad de tycker också. Mm. Och, men när det gäller i övrigt så gjorde jag, har jag förstått också att det var inte bara respekt, det var kanske en viss rädsla. Mm. Och det stämmer inte riktigt, man blir den mest beundrade personen tycker jag. Jag tycker det är lite gåtfullt det där. Men det här så uttalades ju av människor som inte befann sig i din närhet utan som via oss fick en bild av dig. Ja, just det. Och uppenbarligen levererade vi journalister en väldigt tilltalande bild. Vilket du kan slika i det så här 30 år senare. Jag vet inte om människor var rädda för mig. Nej, men det var ju just middle management och dina underchefer alla de här. Alltså, du använde ju starka ord just när du kommer till den här ensamheten. Ja. För den tog dig, det förstår jag ju. Du blev persona non grata, du talar om bannlysning. Mm. Blev du chockad? Eller är det för starkt ord? Jag chockade för starkt, men det är mycket förvånad. Mycket förvånad blev jag. Kan man säga att du drevs ut ur Sverige? Det var inte bara så att du flyttade? Nej, jag kan inte skylla på någon. Jag skyller på mig själv igen. Mm. Alltså att om jag drevs ut ur Sverige så... Nej, jag drevs inte. Men du kände kanske att fasen, det här är inte klokt. Folk morsar inte på mig, jag får inga jobb. Jag har ingen roll i Sverige längre. Det är lika bra att dra. Ja. Var det så resonemanget gick? Nej, det var inte så att resonemanget gick utan det var snarare så att efter att ha haft den rollen som chef för Volvo i så många år så fanns det inget annat som var intressant för mig. Mm. Jag hade funderat på politiken långt tidigare. Mm. Men du var ju folkpartist. Ja, vi kan komma till det lite senare. Och jag var alldeles för otålig för politiken. Så att näringslivet var rätt. Och du hamnade i London. Det är ju en trevlig stad att bo i, oavsett vad man gör egentligen. Du hamnade i försäkringsbranschen, vilket inte var så överraskande. Nej, det första som jag hamnade i, som du säger, det var ju i investment banking. Mm. Ja, vi kan gå på det direkt, för är det någonting som är förvånande så är det ju att industrialisten Gyllenhammar slår sig i lag med finansnissarna. Det är märkligt. Ja, det kan man säga. Men det beror på vem som erbjuder en jobb. Ja. Men vad hade du där att göra?
Jag vet inte vad jag hade där att göra, men du vet att jag var inte finansnisse och jag har aldrig varit finansnisse. Nej, det är därför jag använder uttrycket. Det står i väldigt kontrast till det du står för. Aldrig varit i bank heller, utan det var snarare så att detta var en roll, en strategisk roll kan man säga. Det gällde ju att diskutera företagens strategi och taktik. Ja. Och sen fanns det andra som kunde finans, som i den mån det blev en transaktion så fick de komma in. Men Rothschild då, som ju är en stor finansiell rådgivare och där du har ägnat mest av din tid. Ja, och dessförinnan var det ju Lazard. Ja. Handlar inte det ändå, PG, om att göra redan rika personer lite rikare? Ja, och kan det vara stimulerande att jobba med? Nej, inte i och för sig så som du uttrycker det. Men vad det stämmer inte. Nej, ja, det stämmer inte därför att det handlar inte mest om att göra personer rika. Det gör man i förmögenhetsförvaltning som jag aldrig varit med i den rörelsen. Men det här gäller ju strategi ofta. Det är alldeles strukturaffärer, förvärv eller försäljningar av företag. Mm. Och det hade ju med finanser och pengar att göra. Mm. Men det är inte främst med att göra vissa människor rika. Mm. Vi snackade ju här innan vi gick ut i sändning om, vad var det du hade läst? Flash Boys, robothandel, mygel, girighet. Allt det där som emanerar från finansvärlden och som har förstört väldigt mycket i realekonomin. Absolut. Är du inte en rätt stark motståndare till allt det här? Jo, det är. Jag är motståndare till manipulation. Jag är motståndare till dolt spel, så att säga, vilket har förekommit väldigt mycket. Det står den här Flash Boys. Det är alltså hur de här stora investmentbankerna i stort sett lurar sina kunder. Mm. Och det är ju inte helt ovanligt. Jag har kommit fram många skandaler där de lurar sina kunder. Men framförallt när man läser den om börshandeln så är det alltså så mycket dolda grepp som gör att den som sköter det tar för sig och de andra tappar. Vad ska vi göra åt den giriga finansvärlden? Ja, det är inte bara finansvärlden som är girig. Du kan ju se att furstarna i halvdiktaturer är också giriga. Jag menar, om du bara ser på Ryssland eller Kina eller det som inte är demokratiska länder så tar de för sig. Men det gör ju även vissa demokratier. Och Europa är vi delvis besparade från detta, men det finns mycket sånt. Korruptionen. Men det låter som du säger att det är något vi får leva med, det ligger djupt i människan. Nej, det menar jag inte. Därför har jag alltid varit en oerhört engagerar motståndare till korruption. Och i Volvo till exempel så tog jag tag i det 1973. Då hade jag varit 2 år bara i mitt jobb och införde regler för att hindra korruption. Mm. Och de reglerna är fortfarande gångbara för de är så enkla. Det är 21 år sedan du lämnade Volvo. Ja. Du har ju haft ett luftigare yrkesliv, om än så har du jobbat mycket. Skulle du vilja säga att du själv har förändrats ideologiskt under de här 20 åren av lite funderande och summerande? Ja, du nämnde att jag också var med i försäkring. Det var ju faktiskt. Jag var med och skapade Englands största försäkringsbolag samtidigt som jag var först i Lazard och sen i Rothschild. Och det var intressant. Det var i alla fall mer av industrigrepp där. Och det var ju tre bolag som skapade Englands största försäkringsbolag. Och det var ju 2 fusioner i tätt följd. Och det är ganska bra. Har jag förändrats? Jag tror man förändras hela tiden. Jag hoppas jag förändras hela tiden. Därför att eljest är man ju helt stel och orörlig. Vilket ju vore synd. Och icke flexibel, va? Men kan du peka på någonting och säga att ja, i det här avseendet så tror jag att jag har tänkt om eller utvecklats eller faktiskt blivit lite grann en annan person? Nej, jag tror inte det. Jag hoppas inte det heller. Inte att allting var bra, men min övertygelse och mina värderingar, de har i stort sett befästs när jag sen har tillbringat mer än 20 år utanför Volvo och efter Volvo. Mm. Har Sverige förändrats under den här perioden? Ja, Sverige har möjligen förändrats. Ja, Sverige har förändrats på det sättet att Sverige har förändrats med sin samtid. Men jag tycker att hettan, engagemanget i Sverige har falnat och svalnat. Jag tycker att debatten i politiken inför valet här är lam och tråkig. Jag följer inte med den helt, men jag försöker följa med den både på nyheterna och i kommentarerna och i tidningarna. Och jag är förvånad över att den kan vara så lam. Och jag är förvånad faktiskt över att
när det gäller värderingar eller ideologi om du så vill, de senaste 15 åren, nästan borta. Det har ju gått ihop, det är ett gäng i mitten och så har vi ett ytterlighetsparti. Men det kan man ju se nu ute i Europa och även här att det är ytterlighetspartierna som går fram. Mm. För de andra orkar inte hålla en debatt igång som engagerar. Moderater och, både moderater och socialdemokrater har ju problem. Ja, de har problem, de tycker nästan lika. Mm. Är det ett problem tycker du? Jag tycker det är ett problem, men jag tycker att konsekvenserna av att de i stort sett, tycker jag, verkar vara av samma uppfattning, det är ju att de kan bilda regering ihop. Mm. Så jag har ju nu haft en minoritetsregering i åratal. Ja, debatten är lam, säger du. Ja. Du följer den knappt, men ändå lite grann. Om du säger att du hade varit en ledande politiker nu, ja, i den svenska valrörelsen, ja, hur hade du gått tillväga? Jag hade gått tillväga så att jag konstaterat att svensk ekonomi går hyggligt, men inte särskilt bra. Det är mycket mer att göra. Folk ska arbeta lite mer. Det ska inte vara fler semester. Det ska inte vara mer ledighet. Mm. Jag tror att produktiviteten håller på att gå ner. Och jag tror att hettan i svensk ekonomi håller på att försvinna. Mm. Jag tycker det är ett bekymmer. Det låter som en gammal konservativ, fin gubbe som kommer hem till Sverige och kollar läget och uttalar sig. Nej, jag är inte konservativ. Vi måste jobba mer här, vi kan inte semestra. Glöm det här med friår och kortare arbetsdagar. Nej, men alltså, risken är att man argumenterar som du nu gör. Mm. Att jag är en konservativ gammal gubbe. istället för att... Bara så att det var en möjlig tolkning. Om man ser det som det så kan jag säga att eftersom jag är engagerad i ungdomsarbetslösheten så är det precis tvärtom. Det är de unga människorna som man nu håller på att förstöra genom att vi har över 20% ungdomsarbetslöshet här. I Europa ligger den på 20-25%. Mm. I vissa länder ligger den på över 50%. Det är generationer som här går förlorade. Mm. Men du är mer än engagerad, PG. Ja. Du har ju till och med faktiskt aktivt jobbat. Berätta. Jo, jag arbetade för... nästan året med hela frågan om ungdomsarbetslöshet och satte samman en liten informell grupp av fackföreningsledare, folk av olika politiska schatteringar, ett par storindustriledare för att ta tag i den här frågan och vände mig också då till EU, Barroso, som inte ville ta emot mig denna gången men som delegerade det till en av sina tjänstemän. Mm. Som inte hade någon särskild hetta för det här. Och de sa att de skulle ha en speciell... Ja, de skulle ha ett toppmöte egentligen kring det här ämnet. Mm. Och det blev av, men det gav ingen publicitet för det var ingen som riktigt gick in för det. Så nu gör var och en sitt. Sverige gör ju sitt. Alltså man anser inte att man behöver någon hjälp när det gäller ungdomsarbetslösheten eller någon partnerskap. Jag tycker det är fel. EU, Europa utan gränser är ju idealiskt för att ha ett program genom hela EU för unga arbetslösa. Du skriver ju, jag tror du använder uttrycket, en absolut likgiltighet. Ja. Hur förklarar man det? För att alla skulle ju hålla med dig naturligtvis när du säger att ungdomsarbetslösheten är förödande. Ja. Hur förklarar man denna likgiltighet? Ja, jag vet inte hur de förklarar det, men min förklaring är att nu är ingen är intresserad egentligen av EU. Det är inte en karriär att vara med i EU-kommissionen. Det är ju B-politikerna skriver du. Ja, det är bättre att vara med i en nationell regering. Man betyder mer på den lilla scenen än att ha en mindre befattning på den stora scenen. Mm, mm. Och jag tycker att det kan bli EUs stora kris. Att medlemmarna, först de sex som bildade EEC och sen de som bildade EU, som vi är nu nära 30 snart, inte känner något engagemang. Det är bara de nya medlemsstaterna som känner engagemang. De som har varit med ett tag är ganska likgiltiga, vilket märks också på valdeltagandet när det gäller EU-poster. Mm. Jag tänkte köra några citat. Ja, alltså, din sågning av svenska chefer är ju skoningslös och sagolik. Ja, det kan du hoppa upp och sätta dig på. Välutbildade nollor, frånvaro av kreativitet, brist på mångfald, klyschiga värdeord, allt förutsägbart, alla tycker lika, högst begränsat ordförråd när vi snackar engelska, säger inget intressant, väldigt mycket betalt även för misslyckanden, sitter bekvämt, oerhört välbetalda eller överbetalda. Vet du vad det kallas?
ord och inga visor. Jäklar i mig. Men där har du plockat ut det där, va? Jag tackar fasen för det. Ja. Jag har läst boken. Du har läst boken, ja. Och man säger ju bara pust. Ja. Är det så himla illa? Jag vet inte om det är så illa, men när man är utifrån sett så är det ganska illa. Det är inte illa med deras kompetens att sköta sitt jobb. Men det är illa så att säga när det gäller utvecklingskraft, när det gäller att ställa upp i debatterna, vilket jag anser är en skyldighet för företagsledare att göra i sitt land och även internationellt. Så att jag tycker det är ganska trist. Det där är ju rätt tråkigt just. Du skriver att det är bara det egna företaget och den egna plånboken som är intressant egentligen. Ja. Och det har jag ju själv faktiskt noterat under en följd av år som... varför blir företagsledare så inskränkta? Har de inte tid med annat? Jag kan inte svara på det. Det ska du kunna svara på. Ja, men du lärde dig ändå ett annat språk och kanske till och med kunde nämna någon författare utöver Strindberg och så vidare. Va? Ja, jag tror det. Men det finns en... Men det beror på vilka intressen man har. Och sen när jag talat med folk som är i företagsvärlden så... De reser ju, men de reser ju mest på styrelsesammanträden i den mån de har med något utländskt företagsstyrelse. Och det är ju fler svenskar som är idag än som var tidigare. Men jag vet inte vad det beror på. Förmår svenska chefer att lite självkritiskt analytiskt ta till sig det här? Eller tror du att det är sån jädra käftsmäll så de blir bara sura och tänker den där förbannade Gyllenhammar kan dra tillbaka till London? Eller? Ja, hur tror du att det tas emot? Det sista är helt möjligt. Det sista är helt möjligt. Men jag drar ingenstans annat än av egen vilja. Men det sista är helt möjligt. Men sen tror jag det finns de som kanske reflekterar lite och som är annorlunda. Jag menar, jag drar inte alla över en kam. Jag drar mina slutsatser av hur det fungerar snarare än att jag går på enstaka enskilda personer. Mm. Är det kapitalismens stora brist eller enorm att begreppet rimlighet existerar inte? Alltså marknadsekonomin berikar ju ett antal personer som är duktiga, entreprenörer och så vidare. Ja. Men de själva förmår aldrig sätta någon som helst gräns. Och sen har man andra kompisar som har samma svårighet och så berikar man varandra. Ja. Men jag berör också det här med korruption. Jag har ju alltid varit ganska fokuserad på korruption och mutor och en sån dålig kultur. Och konstaterar att det är väldigt vanligt i näringslivet, inklusive Sverige, man säger att man får ta seden dit man kommer. Vilket ju är en ursäkt tycker jag som är fullkomligt oacceptabel. Det finns ingen anledning att ta seden dit man kommer. Nej. Om de mördar folk finns ingen anledning att ta till sig det. Utan det blir groteskt när man tar sådana exempel. Mm. Och jag tror att på samma sätt när det gäller den egna vinningen så finns det ingen anledning att tro att de ska säga nej till ett förslag till en löneförhöjning. Men de kan däremot verka för en slags rimlighet i detta. Men då finns det ju ett stort antal marknader som svenska företag egentligen borde hålla sig helt borta ifrån. Vi kan ju titta på Telia Sonera borta i Uzbekistan. Vi kan ju titta på när vi ska sälja JAS-plan. Är det överhuvudtaget möjligt att sälja ett enda JAS-plan utan att smörja och anamma rådande kultur? Jag har aldrig försökt. Så jag kan tror inte. Du? Jag tror att... Nej, det tror jag inte att det är. Nej, alltså, det håller jag inte med om. Okay. Därför att på ett område var vi ju med genom Volvo, nämligen Volvo Flygmotor. Var ju inte underleverantör till Saab, utan medleverantör. Vilket betyder att vi hade ju egna kontrakt med köparna. Mm. Egna kontrakt med köparna. Så att när för en gångs skull svenska stridsflygplan såldes med sina motorer till utländska köpare så vet jag vad vi följde för regler. Du har varit i Reuters, nyhetsbyrå. Ja, nej, inte bara nyhetsbyrå, ett stort företag. Ja, jag vet. Jag är oroad för journalistiken. Ja. Vi har medieägare som är ängsliga, skraja, sparar, vill mest tjäna pengar. Papperstidningarna krymper och krymper och krymper och det är rätt eländigt. Ja. Reflekterar du någonting kring det här, medias framtid? Ja, det är enormt oroväckande. Därför att det finns färre och färre där man kan lita på deras sanningshalt och trovärdighet. Till och med deras vilja att rapportera korrekt och objektivt. Mm. Och precis som du säger, det finns ju
Ta en tidning, världsberömd tidning som Washington Post, såldes ju. Mm. Och köptes av en stormrik person som tyckte det var intressant förmodligen att ha en titel som Washington Post. Mm. Och ägare, publisher eller ägare till Washington Post. Jag tycker det är väldigt oroväckande. Ja, men är det dit vi går? Att det är rika kapitalister som tycker att det är kul eller prestigefullt eller kanske nyttigt och värdefullt? Ja, vissa av dem kanske har helt ärliga avsikter. Ja. Men andra har med sig sin kultur som inte överhuvudtaget stämmer, tror jag, med att hålla en strikt linje och att vara absolut mån om att det ska vara en sanningshalt. Mm. Hög sanningshalt i allt de rapporterar. Så i grunden är det en olycklig utveckling? Ja, jag tycker det är olyckligt. Tycker det är olyckligt att stora publicister och folk som är engagerade med passion i den här verksamheten inte kan få ägare som stöder dem. Mm. Det tycker jag är farligt. Och Reuters är ju en av de få som är kvar som har den ambitionen. Mm. Det finns andra också som har liknande ambition och som man i stort sett kan lita på. Mm. Men det är farligt när det nu går till sociala medier och väldigt få andra traditionella medier kvar som är pålitliga. Mm. Du fyller 80 nästa år. Usch, ja. Ja. Usch. Hur ser en genomsnittlig torsdag ut för dig numera? Ja, en genomsnittlig torsdag. Detta är inte en genomsnittlig torsdag, men nu är jag här. Mm. Sen är jag är full gång. Den ser ut så att jag antingen är på träffar folk. Arbetsmöten. Arbetsmöten. Eller att jag korresponderar på min mail eller att jag har telefonsamtal därför att jag har kontakter och affärer faktiskt över en stor del av världen. Från Kina, Hongkong, Sydöstasien, Singapore till Amerika där jag har mycket att göra. Så att, Känner du dig hemtam med det här med sociala medier och iCloud och Apple ID? Och... ja. Ja, alltså jag försöker följa med dem lite grann. Det jag klarar med mig är min e-mail. Så kanske du har några medhjälpare i närheten? Ja, jag har några medhjälpare. Det är inte så dumt att ha ibland. Nej, det är inte så dumt. Det är inte så dumt. Du har ju en förtjusande fru som har doktorerat i industripsykologi. Ja. Och då blir man ju nyfiken. Ja. Vilka insikter har du fått? Jag har fått en insikt när jag sa till henne att är det verkligen så att du tycker att jag är någonting? Och då sa hon att är det någon som kan bedöma dig så är det jag, sa hon. Och det har varit en viss tröst för mig att hon inte köpte grisen i säcken eller gjorde ett misstag. Har du fått några besked rörande din personlighet som har fått dig att studsa till lite extra? Ja, hon tycker jag är jobbig. Men det visste vi ju. Hon tycker jag är otålig. Hon tycker att jag får hela tiden tänka på min balans. Och då säger jag att tänker jag på den för mycket så kanske jag tappar en hel del. Mm. Nej, men vi har en väldigt fin relation. Mm. Och, men det är som att ligga på en shrinksoffa hemma. Ja, ja, delvis. Även för henne. Ja. Det var ju utomordentligt trevligt att du kom hit och snackade lite. Är det något ytterligare här ni önskar sig innan vi stänger butiken? Är det någon fråga eller någon välförtjänt kritik som inte har levererats? Nej, jag tycker frågorna som alltid har varit bra och riktiga och lett till eftertanke och en viss debatt. Med smicker så får vi inte bättre journalistik. Tack för att du kom hit, Per. Trevligt att prata med dig. Tack, detsamma. Och tack för att ni var med och lyssnade.